Ja, nu är ämnet på dagordningen journalistik. Jag säger välkommen till Lars Adaktusson, numera TV8, tidigare programledare på SVT också. Och Janne Josefsson, välkommen du också. Jobbar på SVT sedan länge med samhällsprogram. Vi ska diskutera just den granskande journalistiken. Därför att du, Lars Adaktusson, du går till hårt angrepp i din nya kolumn i Svenska Dagbladet. Mot just den granskande, grävande journalistik som Janne Josefsson står för. Varför gör du det här? Av två skäl kan jag säga. Det ena är att jag tycker, grundläggande skälet är att jag tycker att journalistik i olika former diskuteras alldeles för lite. Vi vet att medierna får ett allt större inflytande, en allt större makt. Och då tycker jag att det är viktigt att vi är med och diskuterar det vi håller på med. Det kan gälla utrikesjournalistik, hur vi bevakar omvärlden. Det kan gälla politisk journalistik, hur det här företaget har hanterat den här dokumentären om Göran Persson. Men det kan också gälla den granskande journalistiken. Och där tycker jag då, när det gäller den, att det finns en brist på empati. En brist på ansvarstagande för det man publicerar. Och det där får ju rätt dramatiska konsekvenser för dem som då hängs ut på löpsedlar eller i tv-program. Och där tycker jag att vi måste föra en diskussion om vad händer med de här människorna som blir utsatta och som hängs ut på det här sättet. Janne Josefsson. Ja, alltså du blandar ihop saker. Det är klart det här du nämnde, Lars Danielsson. Det har ju ingenting med grävande journalistik att göra. Jag har själv pratat med honom och tyckt det har varit nästan en ovärdig journalistik att han får rida gatlopp på det här sättet. Nej, jag tror att du angriper det här för att du är väl den person inom journalistiken som är så långt ifrån grävande journalistik man kan komma. Du skulle väl aldrig skita ner dig i dina välputsade skor eller någonting, var du än befinner dig i världen. För att gräva fram någonting. Har du gjort någonting som varit obekvämt för makten? Nämn någonting för mig och svenska folket. Vad du har tagit fram då? Jag har tagit fram mycket nyheter. Inte minst sen jag började på TV8 så har vi varit i flera sammanhang väldigt duktiga på att plocka fram nyheter som har blivit citerade andra. Men vänta, får jag prata? Ja, visst. Men det vi diskuterar nu, Janne, det är ju ansvar i journalistiken. Men det är att ta ansvar, det är bara det här reportaget som vi sände i Uppdrag granskning nu här om kvällen om historien om Louise till exempel. Det är grävande journalistik, det tar lång tid och naturligtvis när vi gör det så drabbar det i det här fallet socialen i Vetlanda som du säger hängs ut. Men med rätta så tar vi fram de här sakerna. Att inte göra det är att inte ta ansvar. Du gräver ingenting. Du är naturligtvis idag... Jag skriver också... Lars Adaktusson, tyckte du det var ett felaktigt grävande reportage som de tog fram? Nej, precis det jag säger i artikeln. Illustrerar du nu, Janne, är det du säger. Man kan stå för undersökande journalistik. Man kan stå för granskning utan att bejaka de metoder som du använder. Men vad är det för och jag står lika mycket för undersökande journalistik och granskning som du gör. Men jag har sett resultatet av det ännu i alla fall. Jag har inte mätt med dina mått, men mätt med andra mått kanske. Men vad är det, och det jag vänder mig mot, Janne, det är att du ger dig själv en oförskämd auktoritet gentemot andra människor. Du sätter dig över andra människor, du mäter dem med din måttstock vad som är rätt och fel. Du förenklar verkligheten, målar upp i svart och vitt och det som inte passar in där, det kommer inte med i ditt program. Jo, men alltså, förenklar du verkligheten, Jan? Ja, men, det är ju så här att du citerar mig här i kolumnen. Du säger att du är domare och att du är åklagare. Vem ger dig rätt? Nej, men du skriver att jag säger att jag är döden. Vad har du hittat det någonstans? Jag har hittat i två forskningsrapporter. Det bygger på en intervju i Dagens Nyheter. Jag har aldrig sagt det. Ja. Och för det andra... Nu låter du som en politiker. Nej, men jag har aldrig sagt det. Men ta fram citat det då. I Svenska Dagbladet i Dagens Nyheter. Det har ju gått runt i svenska medier. Ja, men det visar hur den här journalistiken fungerar i Sverige. Ja, men det har du dementerat uttalandet? Nej, men det är första gången jag ser det här, att du skriver det. Jag har aldrig sagt det. Jag kan sätta hur mycket som helst på det. Du har aldrig hört det. Du är partisekreterare, Janne. Nej, men snälla du. Jag har aldrig sagt det. Men är du domare och åklagare? Du är domare när du påstår detta som jag aldrig sagt. Däremot har jag sagt, det här är viktigt. Jag har sagt så här. Och det har jag sagt i all ödmjukhet. Att vi som jobbar med journalistik, vi har fått en oerhörd makt. Vi är i någon bemärkelse, vi är åklagare, domare och vi verkställer domarna. Men vem så gör dig till domare? Nej, men, vad ger dig rätt att döma? All journalistik är ju att bedöma och döma. Bedöma är väl helt annan sak än att döma? Nu har ni fastnat i det här, vem har sagt vad du inte sagt. Vad är bra journalistik? Vad är den goda grävande journalistiken? Den goda grävande journalistiken är ju allt ifrån Watergate-skandalen, IB-skandalen, Osmo Wallo som jag själv var med och grävde i. Du nämner Watergate, intressant. Mm.
Pizzagate ägnade sig två reportrar åt under lång tid. Mm. Där krävdes det två källor. Mm. Ben Bradley, redaktionschefen, krävde i vissa fall tre källor. De reportrarna var tvungna varje gång att tala om att de kom från Washington Post. Mm. De fick inte göra några smyginspelningar. Nej. De avsatte en president. De såg till så att justitieministern hamnade i fängelse. Ja. Ett 20-30-tal ställdes inför rätta. Mm. Det är bra grävande journalistik. Visste, är det någon som tycker att det är dåligt? Nej, absolut inte. Om det nu är det här som du som Jan Josefsson och Uppdrag granskning står för. Är det ingenting i det som du ser som är bra? För det är just Jan Josefsson som går till trovärdigheten. Problemet är ju trovärdigheten. När Janne säger att granskar Jehovas vittnen och säger att det pågår sexuella övergrepp och en av de påstådda förödarna är ett minderårigt barn, då förlorar ju programmet i trovärdighet. Men det är ju inte sant heller. Jag litar inte. Var får du det ifrån? Kom igen här nu. Var får du det ifrån? Du har ju också... Han var 19 år. Är det ett minderårigt barn? Ja, men du har ju också tagit del av mediemagasinets granskning i Göteborg. Ja, absolut. Som var men du hittar total på, du fabulerar. Sågning. Du fabulerar ju. Total... Kom igen här nu. Vad har du fått det ifrån att det var ett minderårigt barn som förgrep sig på... Ifrån mediemagasinets rapportering? Nej. Jag har sett det i mediemagasinet. Mm. Han var 19 år. Kom igen nu. Men du vet ju hur nej, du kritiserar. Du fabulerar ju, du plockar ju upp saker och ting i luften. Nej, du har sagt till exempel så här. Du har problem med trovärdigheten, Janne. Och det är det som är ditt grundläggande problem. I en annan kolumn så skriver du så här att Uppdrag granskning ibland har tittarsiffror på 1%. Var har du fått det ifrån? Har du sett på reprisen då? Eller vad är det för? Vi kanske står undvika att fastna i sådana här frågor. Du kollar ju inte men en gång till, Lars. Finns det ingenting som du ser är bra i den här typen av rapportering som Janne Josefsson uppdrag granskning? Jag tycker aldrig att det är bra att hänga ut människor. Jag tycker aldrig att det är bra att förnedra människor, varken i tv eller kvällstidningar. Det är ju någonting som man tar på sig ett oerhört ansvar som journalist. Det är just det vi gör och det är det vi ska vara medvetna om att vi har det ansvaret. Och du har fortfarande inte svarat på frågan, vad ger dig rätt att döma? Jo, men alltså, att tro att vi inte gör det, det är ju verkligen inte ja, du, ha en väldigt undvik. Frågan. Du säger att jo, du alltså, åklagare och att du domare. Vad ger dig rätt att vara domare och åklagare? Den fria journalistiken innebär ju att man får döma. Nej, men alltså den fria journalistiken innebär att man presenterar fakta, ja, att man tar fram uppgift och sen får människor själva göra en bedömning. Över att det leder till att man i praktiken dömer människor när man pekar ut människor. Det gör det väl inte? Jo, det fungerar. Man presenterar jag tror att många gånger kan nästan vara värre att bli utsatt för detta i tv än att sitta av ett fängelsestraff två år på öppen anstalt. Jo, men det ger väl dig ett ännu större ansvar. Exakt, det är det ansvaret, och det är det ansvaret som du inte tar. Jo, men det är det du hänger ut människor. Du har själv använt hålkamera i Agenda. Du har under 30 år ägnat dig åt att jaga människor med dragna mikrofoner och dolda kameror. Du har ju ett ansvar, Janne. Det finns människor ut med vägen som fortfarande idag lider. Därför att du har missat det som Lars Adaktusson efterlyser här. Jag tror att på två sätt. Alltså, dels möter vi ju idag informationsavdelningen som är som krigsorganisation. Vi måste skärpa bevakningen ännu mer. De är mer slipade och använder mer raffinerade metoder. Det andra är att vi måste bli mer omdömesgilla. Vi måste bli mer ansvarstagande, öppna upp oss och se till att den makten vi har fått som journalister, den kan sättas i fråga om vi inte blir det. Mer hänsynsfulla. Och det gäller alla journalister. Att tro att du inte dömer folk när du pekar ut folk och sånt där. Det är ju jag att pekar ha en inte ut folk. Alltså den grundläggande skillnaden är du. Lars Adaktusson, ska du inte ha någon grävande journalist? Ja, men det är ju det jag skriver i hela min artikel handlar om att vi måste ha en gräver. Det är väldigt hårt angrepp mot just det program på Sveriges Television som står för grävande. Nej, det gör jag inte alls. Jag är ju helt marginaliserad då. Du sitter på en tv-station. Och du använder precis samma metodik när du debatterar som när du går fram i dina program. Du lyssnar inte, du reflekterar inte. Du går fram som en ångvält och kör bara över. Och det gör du nu också. Vad står du för när det gäller just den grävande journalistiken och hur ska man utveckla? All journalistik i sig är ju granskande. All journalistik i sig är undersökande. Det är ju bara för att låta makthavare komma till tals. Det är det väl inte. Vem sysslar med det? Ja, du till exempel. Nej, det gör jag inte. Jag ställer de relevanta frågorna, Janne. Tala om vilka frågor som du saknar då i de intervjuer som jag gör. Jag ser inte dina program. Jag har fått in dem. Men det är så bra kanske man ska kritisera varandra. Då kanske det är lite förmätet av dig att stå och sänka mig. Jag vill säga tidigare i SVT. Tittar du fortfarande på Uppdrag granskning? Jag har stora problem med att titta på det eftersom jag inte litar på det som sägs där. Det är klart att jag som yrkesman tittar på det som händer och jag försöker följa med vad ni gör. Men jag litar ju inte på det. Nej. Och det tror jag väldigt många har problem med idag. Och det är på grund av din framfart. Du säger att de här arbetsmetoderna med dold kamera, och det är en tveksam arbetsmetod. Efter att du är det tveksam? Absolut inte tveksam. Men det har du aldrig erkänt tidigare? När du kritiserade oss för Vastug i reportaget, några veckor efteråt så sände du själv ett reportage i Agenda med dold kamera. Varför det? Det var ett misstag och det var någonting som jag inte visste om. Vad du sänder? Alltså? Jo, det gör jag. Men alltså, du har också begått misstag, eller hur? Nej, men har du inte koll på vad du sänder? Jo, men jag säger ju att det var ett misstag, eller?
Jag får tacka er där. Det här tror jag är en debatt som kommer att fortsätta också utanför vår studio här. Tack så mycket, Jan Jonsson och Lars Adaktusson, för att ni kom hit.